Hej hörni, jag har ett problem. Vi ska göra en sån här queenruta som vi har haft på den gamla skolgården. Och här har jag och Felicia gjort ett försök, men vi får liksom inte riktigt till det. Dels så blir rutorna lite små tycker vi, och inte lika stora. Så jag skulle behöva hjälp med två saker. Hur lång ska ett sånt här streck vara? Tårtbiten från mitten ut till ändan. Och sen behöver vi även hjälp med vad vi ska ha för vinkel här, så att de blir lika stora. Så det får ni faktiskt lösa åt mig och återkomma. Vi hörs om det. Tack ska ni ha.